välkommen till min kanal här på Tube. Och idag så ska vi göra en kundvagnstour. Woo! Så jag ska visa kundvagnen. Den är väldigt fin. Lite sönder bara. William har vi med oss idag också. Här har vi kundvagnen. Då. Så där. Ta min tuta. Tuta inte nu. Här har vi så. Så kan man följa upp. Vänta. Följa upp. Yes. Jävlar, jag fick en jävla stång i huvudet. Gör inget. Det var jävligt ont. Vi måste lägga. Här har vi en kundvagnstår. Kan gå in. Här har vi kundvagnen. Kan man gå in? Här, eftersom det är ett hål. Så. Sådär! Nej. Och så här ser min benutrymme ut, inte jättemycket benutrymme. Inte jättefan, William! Ja, nu ska William just... Nu, fuck! Ja, nu kör William runt mig här. William, jag har inte sett den här bälter. Så kan man titta ut lite i det här hålet här. Bara, tut ut! Så kan man se William. Nu börjar det regna. Jättekul. Kan man tuta här ifall man vill. Bara. Nödtutan. Och så kan jag åka iväg från William ifall jag inte vill se han. Mina ben. Ska jag visa? Wow! Hej då. Jag går nu. Hej då William, jag åker nu. Ja. Jag kommer också dö. Ni vet att jag har ju en till kundvagn. Och den är väldigt fin. Aj. Den är väldigt, väldigt fin. Fast inte lika fin som den här. Det här ska vara min kund. Vagns husvagn. Ska det. Måste jag åka fram. Se hur man gör det. Oho. Här åker vi fram. Ska vi dra till William. Aj. Jag ska tuta varje gång. Jag får ont. Vi ser. Jag får ont hela tiden faktiskt. Men Elias, ifall du ska kanske sova där en natt. Ja, jag ska kanske sova in här också en natt. Den har ju tak och så, men jag ska sova typ. Jag ska sova den där i natt. Då måste vi ta bort hjulen. Mm, ja. Fönskarna är rulliga, går det ju fan vidare. Ska vi vänta tills någon bil kör på mig här bara? Ska åka ut här på bilvägen. Fan, tröde. Ja, jag kan inte åka fram. Jag kan åka. Nej! Jag ser vart jag åker! Snart! Hörna mig! Jag måste lägga mig in i... Aj. Där fick jag ont. Så nu gör jag. Ligger här inne. Kör tuta. Men det var house tour, det var kundvagnståren. Så att, för mer like och support, kom till Jokland. Hej!